studerar man en stads historia så kommer man inte runt det här med sjukdomar. Alltså på de platserna där människor träffas, lever, arbetar och har sin fritid, där sprids sjukdomarna också. Det här är platserna där förkylningar, influensa, könssjukdomar och bokstavligt talat pest och kolera också sprids. Och i en stad som Helsingborg som ligger vid havet så var kontakterna historiskt sett många och täta. Sjukdomar som drabbade norra Europa nådde ofta hit förr eller senare. Om väggar kunde tala, alltså säger man ju ibland, men om de här väggarna i den här oansenliga lilla byggnaden kunde tala så skulle vi få höra de mest fruktansvärda historier om lidande och ohyra, men också om hopp och en försiktig framtidstro. Det här avsnittet av Sjuka tider kommer att handla om hur man under 1900-talets första hälft förde en kamp för att få bukt med lort, löss och smittspridning av allehanda slag. Och vi tar avstamp i det här huset ute i Gåsebäck, den gamla desinfektionsanstalten. Byggnaden här uppfördes från början i tegel och det var stadsarkitekten Alfred Hellerström som ritade den 1916. Han har ritat väldigt många andra byggnader här i stan och inte minst rådhuset. Men den här Hellerströms lilla fina tegelbyggnaden har ju sedan omdanats rejält genom åren. I slutet av 1800-talet så uppfördes det flera desinfektionsanstalter i hela landet. För det var i samband med att städerna växte och trångboddheten ökade. Och det var ju speciellt i arbetarområdena som folk bodde väldigt trångt och det var dåliga smutsiga bostäder. Och löss och ohyra, det var en del av livet. Men då kunde man alltså ta sig till de här desinfektionsanstalterna och få både kläder och möbler sanerade och själv bli avlusad. Bakgrunden till att man vid den här tiden försökte bekämpa smuts och ohyra på det här sättet, det var ju att man hade kommit på att renlighet kunde motverka smittspridning. Och det var redan 1847 som en förlossningsläkare i Österrike, Semmelweis, kom på det att om man tvättade händerna så blev dödligheten betydligt lägre. Men han mötte ett stort motstånd mot den teorin eftersom man vid den här tiden så trodde man ju att det var de fyra kroppsvätskorna, om det var obalans i kroppsvätskorna, var det som orsakade sjukdomar och död. Så det var egentligen först efter hans död 1865 som man utvecklade den här bakterieteorin. Att återvända till den här byggnaden igen så byggdes den ut 1919, återigen av ritningar från Alfred Hellerström. Och då byggde man på med en del med avklädningsrum och bad- och påklädningsrum. Och sen tidigare så fanns det den här byggnaden med desinfektionsugnarna, två stycken. Och man desinficerade ju med ånga och så kunde man tillföra formalin också. Innan hade det ju varit framförallt föremål, då, kläder och möbler. Men nu blev det också allt mer personer som man desinficerade här. Utbyggnaden kan kopplas till utbrottet av spanska sjukan 1918 och så kom det en ny epidemilag 1919. Vid den här tiden så förstod man att influensa hade inte med bakterier att göra, men man hade inte koll på det här med virus och hur det fungerade, utan man bara tänkte att den här allmänna renligheten skulle motverka all smittspridning. Så man försökte med det, och annars så fanns det ju inga botemedel mot spanska sjukan, utan man försökte med olika huskurer och alkohol var ju ofta föreskrivet, speciellt konjak var bra. Och annars var det vila som man kunde ordinera. Det var på midsommar 1918 som spanska sjukan först kom till Sverige, och då var det faktiskt till Hyllinge här precis utanför Helsingborg som man upptäckte det första fallet. Det var norska arbetare som hade kommit hit för att fira midsommar. Först så trodde man ju bara att det var en vanlig influensa, men någon vecka in i juli så förstod man att det var spanska sjukan som ändå hade kommit till Sverige. Det rapporterades också om andra fall i Malmö samtidigt. Fortfarande kan man läsa i HD där från 1918 om att statsläkaren hade uttalat sig och att det var nog inte så farligt ändå. Men redan i augusti så tilltog den här spanska sjukan ordentligt igen och kom det en andra våg som var mycket aggressivare, och den slog till framförallt mot 20-40-åringar, fullt friska människor. Och man räknar med att 500 000 svenskar blev sjuka i spanska sjukan och drygt 37 000 dog av den. 1936 var det då dags för den här byggnaden att byggas på igen, och då la man till en cyanväte
anstalt till den. På 130-talet hade den här desinfektionstekniken, den hade kommit in bära mycket mer kemikalier då, och syftet var att man skulle utrota väggohyra framför allt. Man kunde komma hit med sina möbler och kläder och få dem rengjorda här. Under andra världskriget så kom den här byggnaden att spela en jätteviktig roll igen. Det kom ju cirka 20 000 fångar och flyktingar nere från koncentrationslägren i Tyskland och Polen som passerade Helsingborg under krigsåren 1940-45. Kulturmagasinet har sedan tidigare intervjuat en kvinna, Sonja Hassel, som var verksam inom Röda Korset här i stan då. Hon arbetade här inne på sanitetsanstalten när flyktingarna kom. Sonja har berättat att de tog emot flyktingarna nere i hamnen, och det var ju många som hade dött på resan hit, och många av dem som då klarade sig var ju i ett eländigt skick. De var utmäglade och drabbade av svåra sjukdomar. Och de som var värst sjuka, så fanns det en lasarettsbåt nere i hamnen vid tullhuset där de kunde få ligga. Annars togs ju de här människorna hit till sanitetsanstalten, och där fick de varsin liten brun påse för de som hade någon liten ägodel med sig som de ville ta tillvara. Kunde lägga den, och så ansvarade Röda Korset för det. Men de flesta hade ju ingenting, och de kläder de hade på sig brändes, och så fick de gå in och bada och avlysas. Och sen fick de rena kläder och så åka vidare då till platser i stan. Man hade mobiliserat väldigt kraftigt i stan, och bland annat Ramlösa hälsobrunn och kasernerna på Berga användes ju väldigt intensivt för att ta hand om de här människorna. Själva saneringen här inne gick ju till som vi redan har hört kort om, att man kom hit och då fick fångarna klä av sig och stå alldeles nakna inför varandra inför den personalen här. Och man tog deras kläder och brände dem, och så blev de tillsagda att de skulle gå in i ett bad. Och här har vi berättelser från bland annat Helsingborg om hur fruktansvärt skräckslagna fångarna var. För det här var ju precis samma procedur som de hade sett nere i Auschwitz och de andra lägerna. Man kommer någonstans, ni ska bara gå in och bada. Och de visste ju inte om det var en gaskammare de skulle gå in i eller om det faktiskt var ett bad. Så på 1960-talet så var det dags för den här byggnaden omdanas igen. För då hade den spelat ut sin roll som desinfektionsanstalt, eller sanitetsanstalt som den också kallades. Då var bostadsförhållandena så bra i både Helsingborg och resten av Sverige, så det behövdes inte längre. Den såldes till industrin här på tomten och inrättades till personalutrymmen helt enkelt. Och den ingår fortfarande i industriverksamheten här bak. Huset såldes, men byggnaden står kvar och berättar om alla de människor som har utspelat sig här och som vi inte får glömma bort.